Hur länge har du sovit? Nej. Ja. Ungefär 12-13 timmar. Jag var vaknad av hunden 4 gånger. Jag var tvungen att promenera hunden halv 2 i morgon. Det är jobbigt. Livet var tufft förr i tiden. Han var tvungen att gå ut på hunden mitt i natten. Jag vill inte ha en hund. Nej, inte jag heller.